Hej en pojka, flickor och kära icke-binära. Jag ska strax ge mig iväg på jakt efter koloss 4, men innan jag gör det så har jag en annan sak jag behöver ta upp. Igår kunde jag inte sova. Det var väldigt sent, jag var väldigt trött och jag var väldigt okoncentrerad. Men jag hade ändå lust att göra någonting i det här spelet. Så jag beslöt mig för att rida runt, hitta lite shrines, döda några ödlor, öka min greppstyrka. Och mycket riktigt, jag kom till det här shrinet eftersom det ligger på vägen till koloss nummer 4. Det var bara det att den här ödlan kämpade emot. Dels för att den hade en jäkla livsvilja, men också för att jag var så seg i skallen som jag var. Så jag tänkte, varför inte låta den här lilla kämpen få sina 15 minutes eller så av fame i rampljuset. Så det var det roliga. Om vi nu kunde hitta... Om vi nu kunde... Wow, shit! Var har vi nu lilla... Du är sån, du. Tror svärdet en bättre idé eftersom den verkar krypa omkring som jag vet inte vad. Kan du komma ner nu, eller? Det ger ett väldigt tydligt ljud ifrån sig. Jag hör att den är här någonstans. Jag ser den. Okej. Bågen eller svärdet? Svärdet. Var är du? Jag såg dig. Det här var en väldigt spännande katt och råtta lek. Var är du?
Ah, där! Nu du! Nu har jag dig. Yes! Oj, inte död. Skit, den är inte död! Banan bongo! Fasen, jag trodde det där räckte. Okej. Katt och råtta leken är inte över än. Joel med sömnbrist jagar en alldeles för snabb ödla. Oddsen är inte på min sida, men... Där har vi dig. Den lilla gröngörling. Och så klättrar du upp. Nu ska vi se. Var var du? Du var här någonstans på sidan. Där är du. Tänker du klättra ner nu eller vad? Alltså, vad är det här för slags Tom och Jerry? Vad är det här för slags Tom och Jerry-inspelning som pågår här egentligen? Och så, det är fortfarande ett hopp där, Wonder. Jag har ju gjort det igen, gott folk. Varför att jag aldrig lär mig? Jinxa inte sånt här. Säg inte att någonting går bra eller smidigt, för då går allt åt pipan sen. Men du driver ju med mig. Ohohoho, såklart att jag skulle ramla ner. Varför skulle jag inte ramla ner? Det roliga är att jag har nästan mer problem med den här ensamma lilla ödlan än vad jag haft med två av tre kolosser. Det blir inte bättre av att jag är helt sonkad också. Kan jag skjuta därifrån? Jag kan nog skjuta därifrån. Oh, och då ska du såklart röra dig. Nej du. Agro, vad håller du på med där nere? Amen. Och såklart rör sig fanskapet in i döda vinkeln. Där du, nu är det slut. Är du död? Nej, du är fortfarande inte död. Bombaklatt, men jag tror du släppte svansen. Härligt, och det är bara svansen jag är ute efter. Vilket betyder att du lever och har hälsan. Vet du vad? Om du fortfarande lever, så... Du där, hej. Vet du? Du får leva, min vän. För du har minsann kämpat riktigt tappert. Jag fick din svans där jag var ute efter. Ja, du är grå.
Den här lilla kämpen förtjänar nästan ett eget avsnitt, tror jag. I alla fall ett semi-eget avsnitt. Bom, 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 bom.